Gunilla Bergström är en av Sveriges största bilderbokskonstnärer. Den första boken om Alfons kom 1972. Sedan dess har 24 böcker om Alfons Åberg givits ut. De har tryckts i närmare 8 miljoner exemplar världen över. Alfons med styrkesäcken är den 25:e boken om Alfons och den första boken om Alfons Åberg på 4 år. Alfons och styrkesäcken, den nya boken. Där har jag väldigt medvetet använt en sagoaktig ton eller form som inte brukar finnas i mina berättelser. Det är sant att de andra berättelserna om honom har varit på vardagsplanet med, ja, det vet de flesta, med skolbekymmer och inte har någon kompis och ganska verklighetsnära berättelser. Men den här är annorlunda. Och här hade jag en idé om några eviga, viktiga värden som jag ville prata om på något sätt eller beskriva. Så att jag har använt en lite delvis sagoaktig form kan man säga. Men det landar ju i verkligheten till slut i alla fall. Det är små minivarelser. Det handlar om guld och diamanter. Det handlar om att vara girig eller vara generös och dela med sig. Det handlar om en magisk säck som man kan hämta hjälp ifrån. Jag är road av det som inte syns. Alltså de inre händelserna i barns och vuxnas liv också. Och då är ju fantasi är ju väldigt viktigt.